Hej, jag heter Andreas och är spelansvarig här på Kalmartravet. Från och med den 1/1/2019 kommer de gamla spelterminalerna på Kalmartravet och övriga banor i Sverige att bytas ut mot nya spelterminaler från ATG. Och i den nya terminalen så måste alla spel ske identifierat. Och giltig ID-handling är körkort, nationellt ID eller pass. Så varje gång man lägger ett spel måste man ha sin legitimation redo. Skillnaden mot förr är att det kommer färre terminaler på banan, vilket innebär att man får komma och spela i god tid för att garantera att hinna lägga sitt spel inför varje lopp. Fördelen med identifierat spel är att du aldrig kan tappa bort några vinster. Och det absolut lättaste att spela på banan i fortsättningen det är att man lägger sina spel via atg.se. Där skapar man enkelt ett konto genom att gå in på hemsidan. Det kommer finnas personal på plats för att hjälpa till och visa hur man skapar ett ATG-konto och lägger sina spel under våra tävlingar i fortsättningen. Och som sagt, glöm inte att ta med dig ID-kort när du kommer till Kalmartravet nästa gång. Eller din mobila enhet där du kan lägga spelen via ATG.se. Och vi börjar travåret den 1 januari 2019 med lunchtävlingar. Välkommen!